Linoa, kan man verkligen äta pannkaka till middag? Ja. Pannkaka? Till middag? Ja. Är det en bra middag det? Mm. Är det nyttigt? Pannkaka är nyttigt, ja. Så det här är din middag? Ja. Men vad tror din mamma säger om hon får äta pannkaka till middag? Jag vet inte vad man vet. Nej, good thinking. Kommer du berätta det för din mamma? Kommer du berätta det för din mamma? Ja. Mat.